Ja, då är det dags för oss att påbörja vårt sista pass på den här konferensen. Och jag är extra glad att då få introducera en kollega till mig, Jonathan Westin, forskarassistent på institutionen för kulturvård vid Göteborgs universitet. Och han ska tala om Arosenius-arkivets gränssnitt. Varsågod, Jonathan. Tack så mycket, Cecilia. Tack. Ja, det här är min första digikult faktiskt. Jag vet inte vad jag gjort tidigare gånger, för det här är ju väldigt kul att vara här. Men jag känner igen många av er också, så det måste vara från olika sammanhang runt om. Kanske inte minst då det här digital humaniora i Norden-nätverket. Jag kommer sagt från kulturvård, och där tillsammans med en kollega för ungefär 2 år sedan så startade vi upp ett labb just kring kulturarv och mer visualiseringsfrågor, kanske för att förenkla det hela, men all typ av teknik som kan användas för att förstå kulturarv bättre, för att kunna ställa nya frågor. Så vi jobbar en del med multispektralfoto, där vi skapar VR och AR-simuleringar ifrån kompletta miljöer. Vi tar och sysslar med avancerad dokumentation av hotade miljöer. Vi simulerar historiska miljöer såsom Södra Råda till exempel, där vi återskapar digitalt för att sen kunna placera ut arkivmaterial, kunna ta och testa olika ljusförhållanden, hur man rör sig i det här rummet. Vi undersöker hur arkivmaterial kan aktiveras i fysiska miljöer. Ett specialintresse är det här samspelet mellan akribi, rekonstruktion och digitalisering. Det är någonting som vi utforskat kanske främst i Hems stavkyrka, där vi tittar på hur arkiv kan kontextualiseras och förmedlas på nya sätt. Och det här är ett intresse som jag tagit med mig in i Arosenius-projektet som jag nu ska prata om under de här 20 minuterna. Det är ett projekt som leds av Mats Malm och ligger på Centrum för digital humaniora. Samarbetspartners inkluderar Nationalmuseum, Göteborgs konstmuseum, universitetsbiblioteket här och naturligtvis då alla digitaliseringsenheter på de här olika avdelningarna. Och tillsammans har vi digitaliserat 3 stycken stora samlingar av material som är kopplat till Ivar Arosenius. Vi har även digitaliserat ett par mindre samlingar från privata samlare. Och det är konstverk, det är fotografier och det är en dokument av all möjliga typer. Vi är nu inne på 3:e året av 3 för huvudprojektet, och jag har jobbat 50% under de här senaste 2 åren och ska göra det även sin sista. Vi har många andra forskare i projektet, men jag kommer nu fokusera mer på de bitarna som jag har varit primärt involverad i. Och jag ska prata om de här användargränssnitten, och det kanske mest traditionella sättet att tillgodogöra sig det här materialet är via databasen, genom vilket allt digitaliserat material gjorts tillgängligt. Här har jag samarbetat med Trösti Dagson som implementerat mitt gränssnitt. Gränssnittet är traditionellt så tillvida att man finner ett sånt här sökfält som vi hörde förut talas om. Man kan skriva in saker där för att filtrera arkivets innehåll efter metadata, personer etc. Men det som kanske gör det lite mer icke-traditionellt är att vi försökt så mycket som möjligt utveckla ett gränssnitt som gör att man inte ska behöva använda det här sökfältet. För jag håller med David från RAI om att sökfältet är en barriär mellan användare och material. Det borde nästan finnas en varningsskylt. Man ska inte lämna användare ensam i ett sökfält, för vad som helst kan hända. Eller rätt sagt, oftast händer ingenting, för man vet inte vad man ska söka efter. I Arosenius-arkivet så behöver man inte klicka på något, utan bara scrolla. Och jag vågar säga att det här är nog kanske det enda arkiv i världen av den här storleken som det går att tillgodogöra sig allt material utan att klicka en enda gång. Allt material i databasen finns här genom att scrolla ner. Att vi börjar med alla konstverk och går över till alla fotografier, sen går vidare till alla andra dokument. Och sitter man på en 5K-skärm så kommer varje sån här bild vara ungefär mellan 1000 och 1200 pixlar breda. Så det är ganska stora bilder man får, det är inte bara uppförstorade ikoner eller något sådant. Så vi bygger allt det här på en
responsive design-princip som gör att det anpassar sig efter skärmarna. Så att man inte, som ni kanske har sett, ni som sitter med stora skärmar ibland, vissa arkiv, får man allting på 700 pixlar i mitten trots att man har det gigantiska utrymmet egentligen. Detta gör också att det funkar bra på mobiler där det är anpassat helt enkelt. Och det här är någonting som varit viktigt för sättet som vi vill implementera det här materialet i andra tjänster. Om man nu skulle ta och drista sig och klicka någonstans, klicka på ett av de här objekten, så kan man få upp det naturligtvis i full storlek där man kan vrida, vända, förstora, göra allting sådant, ladda ner det om man så vill. Man har även då tillgång till den här metadatan, färganalys av det. Men även här vill vi att det inte ska vara ett stopp där, utan då baserat på den här bilden man gått in i så får man sedan upp ett antal helt enkelt autogenererade minigallerier baserade på metadatan. Det är, ja, just när kommer inte från bilden ovan, men till exempel om det finns en gata så kommer det upp andra bilder som är kopplade till gata eller personer som är med, eller är det tekniken. Jag hör mig hela tiden som ett eko där borta, så det är därför jag tar och stannar till ibland. Men det kanske inte ni hör. Vi har andra sådana saker naturligtvis som tidslinje. Man kan ta och gå igenom arkivet på det sättet, sortera det på olika sätt. Vi jobbar med att få upp det i olika nätverk, gör rena färgsökningar etc. Allt som man kan förvänta sig av ett modernt arkiv, digitalt arkiv. Men det finns en hel del begränsningar med det här gränssnittet naturligtvis, som det finns i de flesta arkiv, de flesta databaser. Den här taktiliteten som vi hörde om i introduktionen till konferensen till exempel, var är den någonstans? Det är väldigt kvantitativt. Det finns både minus och plus med detta. Det är väldigt neutralt i sättet som det visar upp konsten. Där glömde jag kanske att poängtera en sak som vi försöker motarbeta den neutraliteten med. Det är de här små knapparna vi har här. Klickar man på dem så får man upp relativ storlek på all konst. Att allting tar och ändrar storlek baserat på ett av verken i varje galleri, så att man sen ser om någonting är frimärksstort eller stort som en husvägg. Detta för att motverka lite av den här normaliseringen som sker av storleken när man digitaliserar någonting. Kontextlös. Det tar och samlas ihop i ett enda stort flöde naturligtvis, och tvådimensionellt som digitala saker tenderar att vara av den här typen. Ivar Arosenius, som säkert många av er känner till, han dog ganska ung, 30 år gammal, på nyårsdagen 1909. Han hade blödarsjuka. Det här är den sista lapp. Han gjorde en bild av döden och sen ett meddelande till sin fru. Eftersom han hade en halsinfektion så tog han bara kommunicera med lappar de sista timmarna, så därför kan vi följa den här processen. Han skriver till henne att han vill ha ett ljus brinnande hela natten i ett vattenfat. Och sen avslutar han med det här söta meddelandet: min lilla, rara, kära, fina, guldgula ängeltös. Och sen min, och sen dör han här. Hans fru vaknar upp av att hon hör att han faller ihop, för han har suttit upp och jobbat eftersom han inte kan sova med en halsonda. Så det var lite av min inledning till det här digitaliseringsprojektet, för jag såg på det här materialet och såg på den här processen med att digitalisera. Och jag började undra, vad är det som händer i den här digitaliseringsprocessen? Vad är det som går förlorat? Är det här digitala artefakterna lika meningsfulla som de här fysiska artefakterna? Och det här med digitalisering hade intresserat mig redan innan, så jag hade börjat redan i startgroparna för den här digitaliseringsprocessen kring Ivar Arosenius att följa de här, att sitta med när saker skannades, när det togs från manuskriptvalvet till digitaliseringsenheten, hur det gick igenom olika maskiner, hur man diskuterade kring materialet. Och vad som ganska snart blev uppenbart, att digitalisera inte bara handlar om att skanna eller fota av saker, utan det handlar om att översätta saker. Den här översättningen, den syftar till att omformulera materialet på ett sätt som gör att det blir mobilt, för det första, som gör att det anpassas efter de protokoll som definierar någonting som digitalt. Och denna omformulering tar inte bara skrapa bort all materialitet ifrån
föremålet, den ersätter de här taktila texturerna med bilder av texturer. Och den introducerar även en helt ny vokabulär till materialet. En vokabulär som skiljer sig från den som konstvetare, arkivarier, konservatorer tidigare använt när de har diskuterat det här. Helt plötsligt så är vi inne i en värld där vi pratar om DPI-er, format, OCR, artefakter, bitdjup, upplösningar och färgrymder. Dokumentet kvantifieras i megabyte och gigabytes. Och den här metadatan som läggs till, den beskriver dokumenten på kanske det mest ytliga sätt man någonsin kan beskriva någonting. Ungefär som man skulle beskriva någonting som man är på en meters avstånd och har en glasvägg däremellan. Det är inga beskrivningar av vikt, känsel eller känslor för den delen. Gör dokumenten en ledsen eller glad. Allt sådant förloras med det fysiska. Så trots alla de här standarderna som vi har, alla de här formaten som vi kan digitalisera någonting i, så är det ganska uppenbart att i de här digitaliseringsprocesserna som många av oss inbegriper i, så täcker det mesta bara synlig information. Till exempel vattenmärken försvinner. Texturer, hur någonting känns, om det känns svampaktigt, om man kan känna spår av olika saker. Lukter, djup. Allt det här tar och på något sätt tar och konverteras över till en visuell representation med en ganska begränsad upplösning. Så det är ganska lätt att argumentera för att ett fysiskt arkiv förlorar en hel del när det digitaliseras. Men det kan också vara saker som den förlorar som naturligtvis är bra att den förlorar. Vissa onaturliga kontexter som den har varit i sin arkivform. Och det vi vill koncentrera oss på, jobbat med Rosénsprojektet, är de här olika möjligheterna som ett digitalt material tillåter som det fysiska inte gjorde. Alltså var kan man ta det här materialet någonstans där det inte kunde komma ifrån när det var fast i ett arkiv någonstans. Så ett annat användargränssnitt vi tittade på det var med augmented reality, där vi återvände till konstmuseet. Här har vi till exempel tagit och ersatt Ivar Arosenius ärkefienders konst med konst av Ivar Arosenius när man går runt museet. Så Richard Bergs idé om vad som är nationalromantik ersätts med Ivar Arosenius nationalromantik, som är en man som går genom ett snöslaskigt landskap. Det är mycket mer. Vi har även då kunnat koppla in i själva Rosénisrummet med hans konst och kontextualisera den utifrån det digitaliserade arkivet. Som till exempel porträttet av hans fru Eva, att koppla samman den med andra målningar han har gjort av henne, kontemporära foton av henne, så att man får en annan koppling till motivet. Och det här var någonting som vi gjorde en större studie av, där vi kopplade olika typer av material till det fysiska. Så vi hade olika studentgrupper från konstvetenskapliga institutioner där, och de fick, vi först intervjuade dem före och efter, de fick gå runt i rummet, tycka till om konsten, och sen fick de uppleva den med det här olika overlays av helt enkelt digitaliserat arkivmaterial. Det kunde till exempel vara av den här stilen, med att vi kopplade tavlan tillsammans med fotografier där vi satte ihop någon sorts narrativ, dels med Eva och hennes man Ivar, bilder från henne just efter att Ivar hade dött. Och det var till exempel med deras första kärleksbrev däremellan, som totalt misslyckades eftersom ingen kunde läsa deras handstil. Det var andra målningar. Vi prövade helt enkelt med en rad olika arkivmaterial för att se också det här med emotionell respons. Vi tog anteckningar noga hur de tittade och hur de diskuterade det här konstverket för och efter, om de fick en annan sorts koppling till det med hjälp av arkivmaterialet, om de kom närmare motivet eller inte. Och det gav ganska bra resultat faktiskt. Vi tittade även på hur det kunde användas på andra ställen i utställningen, till exempel att få ut sånt här material som bara är arkiverat, som den här är en del av en serie på ett antal bilder kring de här prinsessorna, och på det här sättet kan vi få ut från digitala materialet och få ut hela serien, så att man kontextualiserar helt enkelt den enskilda bilden som är uppsatt. Vi kunde ta och visa upp digitaliseringar av baksidor på konst direkt uppe på konsten, eller multispektralfoto av konsten direkt på, så att man kunde se olika lager av den. Och
Vi har haft ganska bra resultat med detta. Ivar Hysenius är ju väldigt känd för Kattresan också, och de av er som ännu inte kände till vem Ivar Hysenius var känner säkert till det utefter Kattresan som kontext. I arkivet så har vi även manuskripten från Kattresan, och som ni ser de här två exemplen, manuskriptet till vänster och sen den första utgåvan från 1909 till höger, så gick de ganska hårt fram i färgerna när de tog och gjorde den tryckfärdig. Och de här färgerna har sedan återanvänts i så gott som alla senare utgåvor. Och det här var någonting som vi också kunde se, hur kan man använda det här arkivet, få ut det till fler människor. Så dels gjorde vi helt enkelt en ny utgåva, Kattresan, inom projektet. Där vi tog och återställde färgerna från manuskripten. Man kunde se till exempel Ivars tumavtryck i några av de här färgerna och sådant. Vi tog och gjorde det i form av en app som man sedan kan bläddra sig igenom mellan manuskriptsidorna och även ta och växla mellan olika utgåvor som den från 1909 eller vår nya. Man kan även få den uppspelad. Men nu har vi inget ljud här, verkar det som. Men det kanske är avstängt. Tyvärr. Jag blev lovad ljud innan, men det har inte kommit någonting. Där gick ni miste om en upplevelse. Den person ni inte hörde var i alla fall Paulina Helgesson från Litteraturbanken som tog och hade läst in den här på ett väldigt bra sätt. Appen är även kopplad till, så man kan gå in, till exempel trycka på länken kring Lillan fångade konsten och livet, och då tas man direkt till arkivsidan där vi har samlat ihop alla bilder på henne, konstverk och sådant som man kan följa henne från födsel till minnesord helt enkelt. Och så får känsla för att det är en riktig person bakom den här. Tredje var att vi kollade på arkiv och plats, och där var väldigt intresserad av Älvängen, för det är där mycket av hans konst blev till, mycket av de här folkkära motiven. Flickan och ljuset. Det här var en plats som var hotad. De ska bygga en den ska bygga det egentligen. Det var inte en biltvätt, utan det var någonting lika respektlöst i alla fall på platsen där han bodde. Så vi var där och samlade upp en massa information om detta. Vi var där i olika tider, tittade på den här platsen. Vi hade med oss det digitala arkivet i hand, något vi inte hade kunnat göra med det fysiska. Vi började känna igen den här platsen ut efter vegetationen i bakgrunden på de här familjefotorna. Vi gjorde växtinventeringar. Vi tog och digitaliserade så mycket av resterna vi kunde hitta, som till exempel den här jordkällaren. Vi letade upp olika artefakter som då den här rörspisen från Flickan och ljuset som ni känner igen här, och vi digitaliserade den också. Och vi började ordna upp det här som en sorts rekonstruktion för att själva förstå platsen. Vi samlade ihop foton från huset, tog och vävde samman dem till någonting som en sorts Frankenstein-monster-variant av ett hus. Det är bilder från olika tider, vi hade inte så mycket material tyvärr. Och med hjälp av det skulle vi sen på plats sen kunna förstå den här tomten bättre genom att med också augmented reality kunna placera ut den här ut efter där den ungefär stod, och därför förstå skalan på allting bättre. Vi träffade släktingar som hjälpte till med minnet, ibland felaktig minne hur platsen kunde vara utformad. Vi hittade nytt material som vi sedan kunde även ta och drapera insidan av digitala varianter av till exempel det här lusthuset för att förstå dess kontext bättre. Flygfoton av hemmet tog vi och lokaliserade. Här ser ni hur det långsamt går förfall, och där är när projektet började. De här flygfoten använde vi sedan för att placera vår digitala modell. Och vi byggde en VR-modell av detta som man kunde uppleva först och främst som första version vi gjorde var man upplevde från Lillans håll helt enkelt, som den här flickan som tar och upptäcker den här platsen, går runt på den och på det sättet får det här arkivmaterialet serverat till den. Till exempel den här stolen, den finns med på ett par olika motiv av Ivar och ses ner till vänster där, och där sitter Gerard Henning och draperar sig över den. Det fanns även då fotografier där vi tog och fick in dem i den kontext de var tagna i den här VR-modellen. Det var tyvärr inte helt lyckat, så vi gav upp det efter ett tag för vi ville kunna ge annan typ av material. Det var inte ett bra medium för att visa textmedia, för att visa saker från ett fågelperspektiv som vi också ville göra. Så
sen och gjorde om det till en app istället, mobilapp, som man sen kan ta och få till sig det här materialet. Man kan växla mellan olika, ja, helt enkelt mellan allt det material som vi använt för rekonstruktionen. Vi har växtinventeringen och sådant. Vi har rekonstruktionsmaterialet. Man kan gå ner i den och sedan få de här mer VR-bitarna i det hela med hjälp av mobilen och titta runt. Och där i sätter vi in då arkivmaterialet i en kontext där de togs på den här tomten, så att man ska se var man är någonstans och komma åt det. Och alla de här länkar tillbaks till arkivsidan så att man kan få fulla upplevelsen av det. Lite mer senare därifrån, den här snabba trailern som jag kan avsluta med. Jag kan hoppa vidare här för jag har lite ont om tid. Så naturligtvis skulle jag, om det är någon som har en drönare, skulle jag gärna vilja låna den och ta lite foton av hur tomten ser ut idag, för nu har man byggt den här bilsaken där. Så det skulle vara ganska kul att ha som avslutning på den här, när man tar och växlat sig igenom alla olika tidslager och kommer till nu som en sån kontrast. Men ta gärna och läs mer om projektet på vår Facebook-sida eller besök oss på arosenusarkivet.org. Tack så mycket. Det är ett fantastiskt projekt här, men jag talar lite egen sak då. Men jag tycker ändå. Är det någon som vill ge en snabb kommentar? Vi har egentligen inte så mycket tid, men om någon som vill ställa någon kort fråga eller ge en kommentar. Ja. Om vi skulle kunna hitta en lösning att åtminstone vad gäller sökdelen hitta en sorts plattformslösning för att göra det här för flera konstnärer, hundratals svenska konstnärer. Ja, det hade varit jättebra. Det är rätt person att fråga, han är gärna bakom allt. Tack så mycket.